Har du någon gång fått frågan att om vi kommer från aporna, varför finns det apor idag? Vi kommer inte från aporna, vi har en gemensam avlägsen släkting. Vi är alltså avlägsna kusiner. Man kan alltså lika gärna fråga sig om jag är bror med Staffan, varför finns Staffan idag? Eller om jag är kusin med Thomas, varför finns Thomas idag? Eller om jag är syssling med Camilla, varför finns Camilla idag? Går vi tillräckligt långt tillbaka i tiden kommer vi se att vi är avlägsna kusiner med andra människoapor. Men det finns ingen lag som säger att den man är kusin med måste försvinna. Om vi är kusiner med aporna, varför finns det apor idag? Varför skulle det inte göra det?